بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن ولا أما بعد den 16 faktorn som folket från den hedniska tiden praktiserade och som sheikhen rahimahullah varnade oss för är att djurarna ersatte Tora med magiböcker. Djurarna ersatte Tora med magiböcker. Och Tora är Allahs bok tabaraka wa ta'ala som han sände ner och uppenbarade för profeten Musa sallallahu alaihi wasallam. Och denna skrift kom Musa med till israeliterna för att de skulle följa den och handla ut med dem. Men när djurarna lät bli att göra det, när djurarna lät bli att bekräfta det som står i Torah och handla ut med det som står i Torah, däribland att förneka profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som beskrivs i Torah, när de lämnade Torah, ersatte de Tora med magiböcker. Allah tabarak wa ta'ala prövade djurarna med magiböcker som straff. Och detta här såg Ibn Thamir rahimahullah ser vi även bland de som tillskriver sig islam, lämnar Allahs bok och profeten sunnah sallallahu alaihi wasallam. När de gör det prövar Allah tabarak wa ta'ala dem med böcker som exempelvis manar till avguderi, till myter, till hädelse, till otro och så vidare. Det är alltså frukterna av att lämna handlingar ut med Allahs skrifter tabarak wa ta'ala. Det säger när du lämnar Allahs bok tabarak wa ta'ala, straffar Allah tabarak wa ta'ala dig med att sätta det på prövning med andra typer av böcker, andra typer av skrifter som leder till helvetet. Så detta drag är alltså inte specifikt för judarna. Inte specifikt för de kristna. Utan detta gäller alla människor, samtliga människor som vänder Allahs skrift ryggen. Samtliga människor som vänder Allahs skrift ryggen prövas med vilseledande böcker. Böcker som leder människan rakt in i helvetet. Så judarna lämnade Tora och började sysselsätta sig med magi istället. Från Suleimans dagar sallallahu alaihi wasallam fram till idag. Från Suleimans dagar fram till idag praktiserar judarna magi. Och judarna hör till de största magikerna. Och detta är i själva verket hemligheten bakom deras jakt på Suleimans tempel sallallahu alaihi wasallam i Palestina. Det är inte ute efter Suleimans tempel alaihi wasallam. För att de älskar Suleiman sallallahu alaihi wasallam. Nej, judarna var de första som anklagade Suleiman för magi. Och så att Suleiman har endast uppnått det han har uppnått av rikedom och makt via magi och inget annat. Så judarna vill inte ha Suleimans tempel i Jerusalem idag för att de älskar Allahs profet och sändebud. Nej. Det är människorna som har det största hatet mot Allahs profet och sändebud. Inte för att de älskar Daoud a.s. Inte för att de älskar Musa sallallahu alaihi wasallam. Inte för att de älskar Harun. Nej, judarna är profeternas fiender. Så varför denna jakt efter Suleimans tempel sallallahu alaihi wasallam? För där tror de och anser de finns hemligheten bakom denna magi. Så de anser att profeten Suleiman sallallahu alaihi wasallam praktiserade.
Det är därför de vill åt det här templet. Om det nu fanns något tempel just på den platsen. Och inte att de är att de älskar profeten Suleiman och de älskar andra profeter och så vidare. Utan de vill åt magin. För dessa människor, judarna, har praktiserat magi från Suleimans dagar sallallahu alaihi wasallam fram till idag. Så det är en av de bittra frukterna av att lämna Allahs bok tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala straffar då personen med att provsätta personen med vilseledande böcker. Som böcker inom magi, avguderi, myter och så vidare. Och detta gäller som sagt inte bara de otrogna grabbar. Detta gäller alla som känner till sanningen och lämnar sanningen och vänder sanningen ryggen. Allah tabaraka wa ta'ala prövar dem då med att låta dem sysselsätta sig med falskheten och lögnen. Som avguderi och otro och innovationer och så vidare. Den sjuttonde faktorn som människorna från den hedniska tiden följer är att de tillskrev profeterna sallallahu alaihi wasallam brister och falskheter. De tillskrev profeterna och sändebuden brister och falskheter. En av de största falskheterna som en av de största profeterna anklagades med är just den vi nämnde nyligen, nämligen att profeten Suleiman sallallahu alaihi wasallam anklagades för magi. Judarna anklagade profeten Suleiman alaihi salam för magi. Men Suleiman alaihi salam var ingen magiker, praktiserande inte magi. Utan han var Allahs tabaraka wa ta'ala profet och sändebud. Alla profet och sändebud är muslimer. Och alla är de mot otro och hädelse och avguderi och så vidare. En annan brist är när judarna och kristna ser att profeten Ibrahim sallallahu alaihi wasallam var jude respektive kristna. Är det en brist? Det är en stor brist. Att tillskriva en av Allahs profeter och sändebud till judendomen och kristendomen. Judendomen är en brist i sig. Kristendomen är en brist i sig. Alla religioner är brister. Alla religioner är falska. Det finns bara en religion som är sann. Som är accepterad. Som är fullkomlig. Som är perfekt. Och det är profeternas och sändebudens religion som Allah tabaraka wa ta'ala har skickat dem med. Det är islam. Men varken judendomen eller kristendomen existerade på Ibrahims tid a.s. För att man ska säga att Ibrahim var jude eller kristen. Därför judendomen kom först till efter att Torah hade uppenbarats. Och Imam al-Bawis rahimahullah tafsir nämns det. Att mellan Ibrahim och Musa var 1000 år. Och mellan Musa och Isa sallallahu alaihi wasallam var 1000 år. Om nu detta stämmer. Så betyder att judendomen kom först till 1000 år. Minst 1000 år. Efter Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Och därför grabbar, om ni läser gamla testamentet, Torah, så hittar ni aldrig ordet jude. Och aldrig ordet judendom. Och samma sak om ni skulle läsa Nya testamentet, evangelierna. Ordet kristen nämns aldrig. De orden finns inte. Inte ens i deras egna böcker där de såg det, dessa profeter hade vår religion. Så om du nu skulle säga till en jude, vilken religion hade Musa alaihissalam som ni ser och följa, kommer att säga jude. Då ser du bort till de bevisar för oss att Musa alaihissalam var jude. Var er skrift står det att Musa alaihissalam var jude. Ordet jude finns inte i Torah. Ordet kristen finns inte i Injil.
Så därför är det omöjligt att Ibrahim a.s. var jude när judendomen i sig kom till minst 1000 år efter profeten Ibrahim. Och likaså är det helt omöjligt att Ibrahim a.s. var kristen om kristendomen kom till först 2000 år efter Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Och det är en stor brist att anklaga den näst största profeten och den näst största sändebudet Ibrahim sallallahu alaihi wasallam för två hedniska religioner. Två religioner som är avskaffade, som är falska. Vars bekännare är samtliga ålagda att följa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är två exempel på hur de tidigare folken, i detta fall judar och kristna, tillskriver profeterna brister som magi, judendom och kristendom.